Då har vi alltså högvakten här bakom mig och kungen och drottningen som kommer. Och nu går högvakten upp i givakt här för kungen och drottningens ankomst hit till Nordiska museet och den här första galakvällen på kungens 70-årsdag. Det här är kungens kväll. Och här tar de bilder på kungen och drottningen. Kungen, vad ser ni fram emot mest ikväll? Kungen, vad ser ni fram emot mest ikväll? Vad ser kungen fram emot ikväll? Kungen? Det är en hemlighet, säger kungen. Det vet man aldrig. Ja, där fick jag svar på min fråga. Fyra gånger frågade jag. Man ska aldrig ge sig. Och det är en hemlighet, man vet aldrig, sa kungen. Prinsessa Madeleine, vad ska ni ge pappa i present? Man vill få ett bild. Chris O'Neill, what are you going to give the king in present? That's a secret for now. Yeah, Mrs. Eva O'Neill, what are you giving him? Always a secret. Yeah. Okay, thank you. Det får bli en liten överraskning, sa prinsessa Madeleine här. Det är en hemlighet, sa Chris O'Neill. Och det är också en hemlighet, sa Eva O'Neill, när jag frågade henne vad de ska ge kungen i födelsedagspresent på hans stora dag.